uppgift 21 eller uppgift 26 i matte 2a, uppgift 22 i matte 2c. För vilket värde på c här kurvan är lika med x upphöjt till 2 minus 8 x plus c, sin minimipunkt på x-axeln. Om man tittar på hur skulle den se ut, så här är x-axeln. Så skulle det se ut så här, minimipunkten där. Den ska vara tangerar en punkt i x-axeln. Och det vet vi redan att y på den är 0. Vi ska bara leta efter x. Och minimipunkten finns när vi hittar symmetrilinjen. Så vi är mer intresserade av symmetrilinjen. Så om jag omvandlar den här nu då till en ekvation, andra gångs ekvation, är lika med 0. Det här är mitt p. Och symmetrilinjen är hela tiden negativ p dividerat med 2. Då har vi negativ 8 dividerat med 2. Så har vi 4. Så x är 4. Då kan vi använda båda då. Så har vi 4 upphöjt till 2 minus 8 gånger 4. Och där har vi c är lika med 0. Alltså i är 0. Har vi 16 minus 24. Nej, 32 förlåt. Plus c är lika med 0. Här är negativ 16 plus c är lika med 0. Och där har vi båda led med 16. Den här är 0, så c är lika med 16. Så värde på c är 16.